Vi ska ju prata lite om incidenthantering och kommunikation. Skandia har ju genom åren varit ganska bra på att behöva hantera incidenter och skandaler. Vi hade en diskussion om det förut idag, men det är inte den skandalen som vi kommer prata om idag. Men jag vill väl ändå hävda att den skandalen och andra incidenter har lärt oss hur viktigt det är att vara förberedd och hur viktigt det är att vara beredd innan det händer och inte tro att man kan dra igång hela maskineriet när incidenten är där. Oj, nu tryckte jag på fel knapp för det. Där. Ja, Skandia, kortsiktighetens fiende har vi skrivit som presentation. Om det är någonting som vi har gjort under hela vår historia egentligen, så är det att titta på hur vi ska kunna förebygga och förutse istället för att invänta och hantera konsekvenser. Vi är ju en nordisk försäkring- och bankskoncern som kommer att bli kundägda faktiskt från och med nästa år. Det vill säga vårt dotterbolag Skandia Liv köpte mamman för 22,5 miljarder förra året så att vi blir kundstyrda. Och anledningen till det egentligen var egentligen också bara för att kunna fortsätta att jobba förebyggande och jobba med att kunna förvalta våra kunders pengar, inte i en kvartalskapitalism. Men förutom det så har vi tittat på andra förebyggande åtgärder. Vi är ju störst på sjukförsäkring i Sverige till exempel, men ingen blir ju lycklig om vi går hem sjuka. Vi blir inte lyckliga som försäkringsbolag, personerna blir inte lyckliga och jobben blir inte lyckliga. Så vi jobbar otroligt mycket istället med förebyggande insatser för att folk helt enkelt ska vara hälsosamma. Så på det sättet så tycker jag att det ändå hör ihop med hur man bör hantera incidenter och eventuella problem som man kan råka ut för. 2300 medarbetare och numera då en nordisk koncern. 80 000 gånger om dagen så träffar vi våra kunder någon gång i våra kanaler. Av 60 000 av de kundmötena sker digitalt eller i telefonen. Det vill säga, vi har byggt upp en distribution och relation som utgår ifrån att våra digitala kanaler och vår telefoni ska fungera. Så att i vår distributionsmodell och relationsmodell så är det otroligt avgörande att inte incidenter sker som vi inte kan hantera eller vara förberedda för. För då har vi helt enkelt ingen relation med kunden, ingen trading, inget sätt att göra affärer. Vi har 50 rådgivningskontor också, men det är 0,3% av våra kundkontakter som faktiskt sker i fysiskt möte idag. Ja, så är det här med förtroende. Det är ju inget nytt sådär. Vi kommer från bank och försäkring och vi lever i en förtroendebransch. Men det blir ändå extra viktigt när man jobbar med varumärke och marknad och kommunikation som jag gör. Att titta på hur otroligt viktigt det är att hålla koll på incidenter och kommunikation. Vi förvaltar våra kunders pengar, men inte bara långsiktigt utan också det kortsiktiga, det vill säga våra kunder förväntar sig att pengarna såklart ska finnas där, men inte bara om en timme utan varje sekund. Förväntar sig att våra svarstider inte ska vara några minuter utan mindre än en sekund. Och allt mer när vår affär flyttas över från traditionella internetbanken till mobilbanken, då har man inte många sekunder på sig innan kunden blir missnöjd, innan det faktiskt blir en incident att man inte kan komma åt sina pengar. Och det här är otroligt viktigt för oss att hålla koll på. En annan sak som vi faktiskt hanterar, det är ju våra kunders information. Banksekretessen till exempel, och också i kombination med det som buzzwordet big data, det vill säga hur mycket information har vi om kunden och vilken information kommer vara relevant att faktiskt använda i framtiden vad det gäller big data. Där kan ju IT säga att men vi har all den här informationen. Vi kan ju faktiskt göra väldigt, väldigt mycket med den informationen vi har. Men vad vill vi göra? Var går gränsen för sekretess? Var någonstans borde vi använda den? Var borde vi som varumärke säga att det där är inte okej. Vi ska både driva affär men hålla otroligt bra koll på att vi faktiskt vet väldigt mycket om våra kunder.
Det finns säkert olika skolor hur mycket man tycker när man går på ICA, vilka som tycker att det är jättepositivt att de vet exakt om man gillar kexchoklad eller inte. Jag har slutat använda mitt ICA-maxkort av den anledningen att jag tycker att det blir för nära. Men det är olika skolor, så det där utifrån varumärkesperspektiv så är incidenter, IT-kommunikation och den datan vi faktiskt hanterar otroligt viktig att ha en tydlig åsikt om hur man ska bete sig. Ja, precis. Och då kommer vi in på det här begreppet. Jag menar, nu använder vi lite så här gamla typografiskt formspråk här. Men vad betyder egentligen det här 24/7 och 365? Är det någon som vet hur många timmar det går på ett år? 8760 tror jag var sist jag kollade. Är det någon som vet hur många, om man ska vara nere 1%, så att vi är 99% tillgängliga, hur länge är vi nere då i timmar? Ja, det är ju nästan 90 timmar om man avrundar uppåt. Och 90 timmar i internetvärlden, det är ju väldigt länge. Speciellt när man inte har några kontor som vi inte har. Det viktiga för oss här, det är ju egentligen att det är så att en IT-miljö är väldigt komplex. Den består av det som vår interna IT levererar. Det består också av det som våra externa IT-partners levererar. Jag kommer tillbaka lite grann till det senare i presentationen. Men det vi tycker är viktigt på Skandia, det är att det är vi som äger ansvaret mot kunden. Vi vill inte skylla på någon leverantör, vi vill inte skylla på något, utan det är vi som är ansvarig för att vår internetbank och vår mobilbank alltid är tillgänglig. Och det finns egentligen inga ursäkter för det. Och då är det viktigt att säkerställa att de här 99% inte fördelas på 5 leverantörer till exempel. Då ska man kunna vara nere väldigt, väldigt många timmar och skylla på leverantörerna och de avtal man har skrivit och så vidare och så vidare. Och det här är någonting som man kunde göra förut. Det var något vi såg för 10 år sedan att man var nere med banken och så skyllde på någon underleverantör och så kom man undan med det. Men det gör man inte idag. Så tillgänglighet, inga ursäkter, det är ett ledord för oss. Vårt mål är att vara nere max 6 timmar per år. Och det är väldigt, väldigt, väldigt lite om man räknar efter då i procent. Det är 99,93% och sådär. Det är den upptiden vi ska ha. Så det är ganska stora krav. Det andra då, det är, jag var på Daglivs, på Coop, på Daglivs där jag går och handlar härom veckan. Och kommer ihåg förr i tiden när man stod i kassa, det blev såna här långa kassaköer, då var det någon äldre person, kanske utan att vara fördomsfull, som stod med plånboken och skulle betala kontant och räknade upp mynt. Har ni råkat ut för det? Ja, ni som är lite äldre har gjort det. Men jag råkade för precis samma sak, men det var en ung tjej som stod med sin mobiltelefon. Och jag började bli lite nyfiken när kön växte. Vad är det som händer egentligen? Ja, då stod hon och förde över pengar där till sitt visakort. Det var det hon gjorde. Och då blir det ju extremt viktigt någonstans att ha snabbhet, enkelhet och tillgänglighet. Det håller liksom inte att visa upp ett timglas i det läget. Kön växer, irritationen växer. Så det är ett exempel på att vi förväntas vara tillgängliga hela tiden. Och det bara ökar och ökar och ökar med att det kommer nya enheter. Här finns ju inte heller någon ursäkt för att inte vi finns på plats i de device som kunden använder. Det kunde man också komma undan med för ett antal år sedan. Vi stöder inte det, vi stöder inte det, vi stöder inte Safari eller något sådant. Det kunde man komma undan med. Men det håller inte idag. Om man ska vara tillgänglig där. Ja, sen är det apropå devices så är ju våra kunder på lite olika typer av devices. Och där det är spännande när marknad och IT egentligen väldigt tydligt möts på Skandia idag är att vi från marknads- eller kundsidan, om man nu ska säga så, alla tänker ju kund, men på lite olika sätt. Vi vill ju såklart att kunden ska ha det så enkelt som möjligt. Vi vet att kunden, om kunden ska ha 3 klick bort så tappar vi kunden i våra köpprocesser eller i våra processer på nätet. Medan där på baksidan så är det ju såklart otroligt viktigt att hela säkerhetsaspekten hänger med och att det som kunden då inte ser är så säkert så att vi inte tappar vårt förtroende i som vi pratade om förut. Här har vi jobbat jättemycket. Vi var ju först ut till exempel med BankID tillsammans med Swedbank där man egentligen har med sig sin säkerhetslösning i sin device. Och har hela tiden tittat på hur enkelt kan man egentligen göra för kunden? Men det här ställer ju såklart otroliga krav på IT-utveckling att ligga i framkant utan att gå över kanten. För släpper vi på någonting, skulle vi hamna i en incident där vi släpper ut någonting som kallas banksekretess eller där det inte blir säkert längre, som inte har att göra med övergrepp utifrån utan sånt som vi faktiskt har slarvat, då är det inte många som skulle ha förtroende för oss. Men här är otroligt tydligt hur våran marknads- och IT-organisation möts i de här kravbilderna och det blir ju allt tuffare för oss. Ibland kan man ju också titta mot någon konkurrent och känna
hur kunde de lösa det där när det blir ännu enklare och driver oss ännu mer åt ett håll? Sen är det ju också så här att det som har hänt, jag vet inte, det finns väl ingen som undgår alla phishing och trojaner och alla attacker som sker utifrån. Och allt det där i kombination med att kunden faktiskt tycker att ansvaret för min egen, den här klassiska antivirussystemen som folk skulle ha på sina datorer längre. Det finns ju ingen som tycker att de ska ha det själva längre. De lägger ju ut hela det ansvaret på oss som leverantörer att säkerställa att vi informerar kunden och att vi håller i säkerheten själva. Så det är en otroligt, det är en tuff utmaning för oss alla som jobbar i den här typen av kundgränssnitt. Men där måste jag säga att den säkerhetsaspekten och incidentaspekten, den har ju vi som bransch tagit på oss. Vi tävlar ju inte i säkerhetslösningar utan vi hjälps ju åt för att säkra så att våran bransch kan vara trygga mot egentligen externa övergrepp. Och där tycker jag att det är jättetydligt med den enorma mediastorm som blir när det blir de här incidenterna. Det här är ju ofta bolagen själva, inklusive vi, som väldigt snabbt släpper ut information. Det som bolagen tidigare höll, därför att man kände att en incident är någonting som man vill ha lite koll på innan man börjar släppa information till kunden. Där tänker vi precis tvärtom. Om vi som bransch och vi som bolag kan släppa på informationen väldigt tidigt, då är ju media en av de bästa informationsspridarna och kunskapsspridarna som vi har för att säkerställa att både kunden tar mer ansvar men att vi får ut informationen. Så där tycker jag att bara sista två åren så har det ju sker ju en dramatisk utveckling i hur vi tittar på incidenter inom bank och försäkring. Ja, precis. Martin ledde ju med att definiera egentligen vad är en kris, vad är en katastrof. Och vi kommer ju snart in och kommer berätta om ett praktiskt exempel här. Men innan det så kan man ju egentligen säga det att ja, vad är liksom den där lilla gnistan som får den här stora katastrofen att hända? Vad var det för gnista som fick den här, vad heter det, Hindenburg-skeppet att bli den här katastrofen? Det hade ju kunnat bara vara någonting som hände utan att någon reagerar på det. Och någonting som vi har lärt oss under åren vi har jobbat med incidenthantering i IT, det är att vi måste ha en nolltolerans för incidenter. Vi måste följa upp alla incidenter. Vi behöver få dem rapporterade, vi behöver gå till botten med dem. Har vi löst det man kallar för root cause, alltså huvudorsaken? Vi behöver behandla alla gnistor så att säga, som potentiella tändare av den här krisbrasan. För det är precis, jag vet inte om ni har jobbat i den här typen av organisationer själva, men det börjar ju ofta som någon liten sak som kan se ut att vara väldigt obetydlig. Så att just den här nolltoleransen mot incidenter för att ha en beredskap mot kriser, det blir oerhört viktigt. Jag vet att på 60-talet så var ju flygbranschen föregångare i det här. Man hade problem för att tekniker vågade helt enkelt inte tala om att vi har problem, eller man vågade inte rapportera incidenter, utan man höll tyst om det. Och därmed så skapar man ju jättekatastrofer då. Så där var man ju tidig med att egentligen bejaka det här med rapportera en incident. Du kommer inte få sparken. Även om du har gjort fel så är det liksom en hjälte när du rapporterar en incident. Och det är något som vi ser också. Vi behöver göra allt mer att bejaka det här, rapportera en incident, tala om vad som har hänt, vara tydlig med det. För vad är det för gnista då som tänder den här? Och det är precis det som hände oss då den 11 maj 2011. Då var det en liten gnista mitt på natten där, en väldigt enkel egentligen förändring i vår IT-miljö som tände den här brasan som Malin kommer komma in lite på nu då. Ja, vi sa ju tidigare att vi 6 timmar om året pratade vi om totalt sett, inte i sträck såklart, som vi kan tänka oss kanske att behöva vara nere. Så vad händer när man får en blackout i 20 timmar? När man har byggt hela sin distribution och relation och affär i digitala kanaler och i telefoni? Ja, 11 maj som sagt 2011 så gick vi ner, och i början när vi gick ner, allting gick ner. Våran telefoni gick ner, våra digitala tjänster, våra chattar. Allting i våran verksamhet är kopplat till någonting digitalt. Så att det enda som egentligen gick att kommunicera via var Facebook, det var SMS och det var media. De enda kanalerna som vi hade i 20 timmar. Självklart var det så när det här hände att vi hade ju ingen aning om att det skulle vara i 20 timmar. Vem har varit med om att en bank är nere i 20 timmar som dessutom har hela sin affär digitalt?
Och då kan man ju säga så här, den här klassiska, liksom, vad är det som ligger under isberget? Det visste vi ju inte såklart ifrån början. Det blev en total faktiskt överraskning för oss. Och innan vi hade, när vi gick ifrån överraskning till den här klassiska, vad är det som händer, vilken information har vi, så behövde vi hela tiden kommunikativt bestämma oss för hur mycket information kan vi släppa den här halvtimmen, den här kvarten, de här 10 minuterna. Och det sättet som vi kommunicerade med varandra var sms. Det tog några timmar för oss att hitta andra mobiltelefoner som inte var kopplade med vårt digitala system. Som gjorde att vi kunde börja trada i alla fall. Med de kunderna som behövde trada den dagen behövde ju såklart få göra det. Annars hade vi kunnat hamna i ett otroligt ännu galnare läge än det här var. Så vi gick ganska snabbt ifrån överraskning till faktiskt en känsla av total blockering. Det här var ju på nordisk basis också, så det var Sverige, Norge och Danmark. Alla länder samtidigt med 2300 medarbetare. Inget intranät, ingen möjlighet att kommunicera internt och en väldig massa kunder utanför huset. Vad gjorde vi då? Förutom att vi lyckades få igång en manuell trading och liksom lösa den snabba affären som vi har. Så satte vi upp väldigt snabbt en struktur, och hade vi inte haft en upparbetad struktur mellan kommunikation och IT kring incidenten när det här hände, då hade vi aldrig lyckats med det som vi faktiskt ändå lyckades med. Sen vill jag inte säga att allting var perfekt. Vi har lärt oss ännu mer efter den här krisen, för det är vilka kriser ska man liksom planera för egentligen? Det här var ju inte någonting som vi hade varit med om, men vet att man då kan vara med om efter det här hänt. Det vi gjorde var att vi såg till att ha en väldigt öppen dialog på Facebook. Och vi gick enligt devisen att all information som vi har ska vi släppa. Vi vet inte hur stor den här krisen är, så låt oss inte förminska den. Låt oss börja tala om för kunderna att allting vi vet, men också det vi inte vet. Här gällde det lite att vara lite modig i allt det här, därför att väldigt långt och historiskt, och vissa tycker såklart att man ska hålla tillbaka information, för att man vill ju ha kontroll på situationen innan man börjar släppa information. Det vi gjorde väldigt snabbt också var att vi släppte information till media. Vi insåg att media är vår största kanal. Det är inte alla våra kunder som är på Facebook. Men i media är de flesta av våra kunder. Så vi såg till att släppa väldigt mycket information väldigt tidigt och ha en otroligt öppen dialog med medierna på timbasis kring exakt vad som hände och vilken ny information som vi hade fått. Det här ledde till 51 artiklar i Sverige och Norge i tidningar kring det här under de här då 20 timmarna. Vi fick 36 000 besökare bara på våran sajt i Sverige under de här timmarna, och 1600 kommentarer. Och det var inte bara vi som pratade med kunderna, utan det var kunder som pratade med kunder som hade fått information kanske 10 timmar eller 5 timmar innan och kunde hjälpa andra kunder i hur man skulle bete sig kring sina ärenden. Vi hade många arga kunder också. Det var inte alla som var glada och tryckte. Det här är ju en chock för många kunder att inte kunna komma åt sina pengar på det sättet som man förvänta sig, såklart. Men vi hade framförallt med våran öppna kommunikation så hade vi faktiskt ganska många ambassadörer som började hjälpa andra kunder. I den takten som vi inte hann kommunicera så kommunicerade de med varandra. När man tittade på det här i efteråt sen, när vi tittade på vad som hade hänt, så blev det också väldigt stor spridning i sociala medier. Det vill säga olika typer av bloggare som tog upp den här kommunikationen och den här krishanteringen och spred budskapet. Alla var inte positiva där heller, men vi fick ut i andra kanaler än Facebook-kanalerna också via andra spridare. Vi fick också Hela det här sättet att angripa det här problemet gjorde också att vi det året i alla fall blev ratade som den näst bäst hanterade krisen i Sverige det året. Och det var inte för att det är okej för en bank att ligga nere i 20 timmar, men det var för att vi vågade visa strupen, om man nu ska säga så, och tala om allt det vi visste ut i både media och till våra kunder. Det var det bästa som vi i det läget kunde göra. Vi visste också att det inte var en extern attack på oss som orsakade krisen, utan vi visste att det var
någon, en intern mänsklig faktor som hade lett till det. Men vi hade inte kontroll i början på hur stor den lilla incidenten, den här lilla gnistan, skulle bli i slutändan. Så man ska ha någon learning ifrån det här som vi tar med oss och som jag gärna vill dela med mig av. Då är det vikten av att ha de här tydliga rollerna i organisationen. Kopplingen mellan IT och kommunikation och hur man träffas och hur man samverkar även när man inte har incidenter. För de här kanalerna måste vara helt färska hela tiden. Det är mot pressen, det är mot internt, det är mot kundservice och alla olika aspekter. Så de mötena måste man hålla i även när ingenting händer. Den andra är hur snabb man är på att hitta respons. Vilka vägar har man i organisationen där man kan hitta den datan eller den informationen som man behöver? Aktivera vänner. Vilka vänner har man? I det här fallet så var vissa vänner faktiskt pressen. Vilka kan vi säkerställa för att få ut det här budskapet utanför vårt hus tillräckligt fort? Kommunicera. Om det var någonting vi lärde oss så var det att släppa lite mer information än vad vissa kanske kände sig trygg med. Men det var hela framgången i det här, att inte vänta in när vi skulle släppa information utan våga släppa den informationen som vi hade hela tiden. Vi har varit inne på det här med fullt ansvar och inga bortförklaringar. Det är ingen som bryr sig om det är någon annan som har systemen än vi. Det är vi som har relationen med kunden. Så att aldrig gå i fällan att prata om att det är någon annans fel eller spår, eftersom jag tycker SJ är ett bra exempel på det, även om jag åker tåg och tycker om SJ. Det är ingen som bryr sig om någonting annat än att den som har kundrelationen är den som också äger hela problemet. Väldigt tydligt. Men också vad man vill bli ihågkommen för. Vad har man som värdegrund för bolag vad det gäller öppenhet och transparens och vad man står för och hur öppen man är mot sina kunder. Det går inte att säga ett varumärke att man är på ett sätt och så händer en incident och så hanterar man det helt annorlunda. Oerhört viktigt att alla som är involverade i bolaget förstår bolagets värdegrund så att man väldigt snabbt kan känna i magen om man agerar på rätt sätt när det händer en incident. Var det lätt hela tiden? Nej, men jag skulle säga att de här 24 timmarna så hade vi väldigt, väldigt många modiga medarbetare som trodde på det här, som kände våran värdegrund och som vågade göra lite fel. För det är också saken med incidenter. Det gäller ju också att man har en kultur där man vågar släppa upp saker till ytan. Och där man inte döljer saker, för då kan man inte kommunikativt lyckas på ett framgångsrikt sätt när det händer incidenter. Om man har personal som känner att man ska dölja saker som man har sett i verksamheten, otroligt viktigt. Men också att faktiskt ha lite mot. Mm. Då tänkte jag berätta lite grann om det här med hur hade vi tränat innan det här hände och hur har vi fortsatt att träna. Egentligen, och hur har vi förberett oss då, framförallt på IT-sidan då, eller mellan IT och affären. Och det man kan säga, för att gå tillbaka till de här gnistorna då som sker i den här miljön, den sker i en extremt komplicerad miljö. Vi har ju 200+200 system. Vi har över 1000 stycken servrar, vi har fruktansvärt massa leverantörer då att hålla reda på. Vi har många medarbetare på IT. Och vi har ju då system som har väldigt olika förutsättningar från 60, 70, 80, 90 och så vidare. Ja, ni känner igen det problematiken. Och sen kan man ju säga att man satsar väldigt mycket på övervakning i den här plattformen, men allting går inte att övervaka. Men som sagt, i den här fabriken då som är IT så kommer de här gnistorna att slå till. Och ett av de grundläggande problemen som vi led av och som vi började adressera runt slutet på 2008-2009, det var att det ofta blev ett missförstånd mellan affär och IT. Om någon kommer och säger att nu är det problem med den här routern eller den här servern, får vi lov att ta ner den och så vidare. Då blir det väldigt svårt för vår affärsverksamhet att svara på. Ja, men det är okej eller det är inte okej. Ett exempel var någon nyårshelg när det var en tekniker som skulle byta en hårddisk för man tyckte den började gå dåligt. Och så gick hela vår fondhandel ner. Då kan man ju fråga sig, vad hade den här teknikern för möjlighet att veta att det här rycket i hårddisken skulle stänga vår fondhandel? Alltså massor av sådana incidenter gjorde att vi började fundera på hur ska vi få upp den här dialogen med affären utifrån den här komplexa bilden
Ja, vad gjorde jag nu? Apropå det där med incidenter. Ja. Det, även om det bara är fyra knappar så kan man faktiskt trycka fel. Och även om jag gjorde fel också. Ja, just det. Ja. Jo, då satt vi oss tillsammans med affären och sen så sa vi, nu struntar vi i den här stora, snygga kartan som vi på IT tycker är så, och som vi vill prata om. Vi slutar prata teknik, utan vi pratar om vad är det egentligen våra kunder vill göra. Berätta det för oss på IT, sa vi till affären. Och så satt vi oss ner med de olika affärsområdena, de olika ansvariga inom banken och även inom försäkringssidan. Och ställde den här enkla frågan, vad är det kunderna vill göra egentligen? Och då fick vi upp sådana här saker som att ja, man vill ju kunna logga in för det första. Man vill komma åt sin internetbank. Man vill kunna handla aktier. Man vill kunna betala en räkning. Man vill kunna kolla saldot och så vidare. Och det var på den nivån egentligen vi bestämde oss för att det är på den nivån vi måste kunna kommunicera. IT måste kunna tala om vad är det som påverkar de här tjänsterna vi säljer till kund. Och verksamheten måste också kunna tala om och guida IT. Vad är det viktigt i den här IT-miljön ni tar hand om i första hand? Och, vi gjorde ett jobb där vi kartlade alla de här och vi kallade dem för affärstjänster. Så det är något vi säljer till kund och det är ett gemensamt begrepp mellan IT och affären. Så när vi pratar om affärstjänster, då vet alla att det är de här begreppen vi pratar om. Idag så har vi ungefär 200 stycken sådana affärstjänster inom bankvärlden och ungefär lika många inom försäkringsvärlden. Och det lustiga med de här tjänsterna är att de förändras inte. Även om tekniken förändras så är det fortfarande det här kunden vill göra. Man kan logga in. Ja, idag är det en mobilbank. Förr var det internetbanken. Man vill kunna betala en räkning, flytta pengar. Det är samma tjänster som håller sig konstant över tid. Det vi gjorde sen då, det var att vi strukturerade upp ansvarsfrågan. Vad är våra affärsområden ansvariga för? Ja, det är ju faktiskt det vi säljer till kund. Det är det här att de löftet som vi ger till kunden är att kunna logga in, kunna handla aktier och så vidare. Där ligger det ansvaret. Vi har utveckling och förvaltning. Där har man ansvar för vissa IT-komponenter. Vi har intern drift. De har ansvar för vissa IT-komponenter. Och sen har vi en hel räcka med tredjepartsleverantörer som ansvarar för sina IT-komponenter. Vi förtydligade ett antal roller för att vad har man ansvar för? Vad ingår i det ansvaret? Så att det blir tydligt. Och sen började vi helt enkelt uppifrån och ner titta på alla de här affärstjänsterna och så sa vi vilka är viktigast, vilka ska vara tillgängliga 7/24, de kallar vi för A. Vilka är viktiga att vår kundtjänst har tillgång till som är öppet mellan 6 på morgonen och 12 på natten, de kallar vi för B. Vad är det viktigt att man har tillgång till när man ska handla aktier, då är det börsens öppettider som är viktiga, då kallar vi den för B818. Och sen har vi allt det som inte är så himla affärskritiskt, det som är kontorstid, C och D. Och på det här sättet så jobbade vi med att kartlägga då hela den här IT-miljön, koppla den till våra affärstjänster, riggade det i en databas så alla nu har tillgång till det. Affären kan se vad behöver fungera på IT-sidan för att vi ska kunna logga in. IT kan gå ner och titta på den här enskilda servern och säga kan vi röra den här eller måste vi faktiskt förbereda på ett bättre sätt? Är den kopplad till en A-tjänst? Är det något som är kopplat till ett lägre SLA? Så på det här sättet så har vi skapat, man kan säga ett lexikon emellan affärsspråket och IT-språket. Och det har varit väldigt, väldigt nyttigt för oss då. Det här är ett exempel på hur en sån kan se ut. Nu är det på en lite högre nivå. Det finns en teknisk underliggande nivå också som IT behöver kolla på. Men det är ju att kunna sälja ett bolån. Ja, då är vi beroende av ett antal portaler som vi har. En mobilportal, vi har en webbportal. Vi är beroende av ett antal databasserver, ett antal applikationsserver. Vi är beroende av några databaskluster. Vi är beroende av ett antal underleverantörer. Och så här enkelt uttryckt ser det ut när man tittar då på det här lexikonet då. Det man kan säga då och koppla till den här krisen, det vi hade nytta av när vi gjort det här jobbet, det var att vi har byggt in affärstjänstebegreppet i vår krishantering. Så i de här snygga krismanualerna som säkert ni har ute i era företag också, så har vi lagt med listor till affärsledningen med de här affärstjänsterna. Och det innebär att när man får en kris, då kan man tala om för IT att nu är det viktigt att till exempel handla aktier funkar. Nu är det viktigt att logga in fungerar. Man kan alltså välja bland annat listan på 200 affärstjänster. Vad är viktigast att få igång först? Och det kan ju vara väldigt beroende på vilken typ av kris du sitter i. Om man kopplar tillbaka till den 11 maj 2011 så var det faktiskt så att under en period i den här krisen
så visste inte våra IT-chefer, visste inte om man skulle vara tvungen att bygga en helt ny datahall. Det kunde vara så illa att vi skulle kunna behöva bygga en helt ny datahall. Och då pratar vi om att göra ett projekt som normalt tar flera månader, att göra det på några dagar. Då jobbade vi i krisledning och tog fram vilka prioriterade affärstjänster är det viktigt att ni då sätter upp i det här nya datacentret. Och då kunde IT direkt översätta det i vilka servrar måste vi då få igång av de här 1000 servrarna, vilka 50 servrar ska vi börja med, så man inte börjar med liksom alla på en gång. Så det är ett exempel, ett lite förenklat exempel på hur vi har haft nytta av det här i vår krishantering. Det vi också har nytta av, det vi gör nu, och vi hade gjort det någon gång innan 2011 också, det är att vi övar live på den här typen av krisscenarion. Och det vi gör då, det är att vi helt enkelt simulerar någon typ av IT-haveri, ett större haveri. Vi kan byta till exempel datahall. Och det som händer då, det är att den här övningen, det är inte något eget IT-projekt som IT gör i källaren och sen hör av sig om det så gick bra eller dåligt. Utan det gör vi tillsammans mellan IT och affären. Så affären går in och tittar på sina affärstjänster. Hur fungerar de när IT gör det här simulerade avbrottet? Och den typen av övningar är ganska, det kräver noggrann förberedelse. Det kräver liksom noggrann riskhantering självklart. Men vi får hela tiden ny kunskap om hur beter sig vår IT-miljö för kunden egentligen när det sker sådana haverier. Så på så sätt så använder vi det här systematiskt idag i vår övning utav kriser. Lite grann också, jag går tillbaka till, det var i 1 januari 2008 så började vi mäta de här affärstjänsterna också. Då finns det ju många olika sätt att mäta saker på. Det vi valde att göra, det var att lyssna på vad tycker kunden. Vi har ett kundtjänst som registrerar varje incident som registreras hos kund eller som fångas upp i IT-miljön. Och de kopplar vi sen då till en affärstjänst och på så sätt så kan vi få då en rapportering på den kundupplevda tillgängligheten eller i det här fallet otillgängligheten. Och bara genom att börja mäta det här så lyckas vi det första året från januari 2008 till januari 2009 så lyckas vi få ner antalet incidenter eller antalet nedtidstimmar med 36%. Vi gjorde alltså inga dyra jätteinvesteringar. Vi började mäta konsekvent, rapportera alla incidenter, följa upp dem och se till att de inte händer igen. Tidigare här så vet vi faktiskt inte hur det såg ut. Vi hade alltså över 200 nedtimmar för respektive bank, Sverige och Norge, innan vi började mäta det här. Och ni ser att det har sjunkit under åren. Nu 5 år senare kan vi konstatera att vi har faktiskt frigjort 222 timmar för våra kunder. Det är den tiden vi är uppe mer än för 5 år sedan. Och det är ganska mycket i internetvärlden om man tänker tillbaka på de här 724-löftet vi har. Vi har introducerat en annan kvalitetshöjande aspekt också, som vi från början hade för att säkerställa svarstiderna. Och det är så kallade prestandatester. Då gör vi precis på samma sätt som med de här krisövningarna. Vi lägger på en simulerad last och ser hur systemen upplever. Hur upplever en användare att systemen funkar under last? Och det gör vi innan vi gör en ny internetbanks- eller mobilbanksrelease. Och där hittar vi väldigt mycket fel som vi tidigare hittade när vi var i produktion och fick så att säga, små krisincidenter. Och bara genom att börja jobba med det systematiskt så har vi fått ner då, eller fått upp tillgängligheten för kunder 26 timmar på ett år. Så det här är 2 stycken exempel på hur vi genom att mäta konsekvent, genom att ha det här gemensamma språket mellan IT och affär, då faktiskt har nytta av det här lilla lexikon som man kan kalla det för då. Så det här det är någonting som ni också kan ta med er hem. Ni kanske gör det hos er. Det jag tycker är viktigt är att börja enkelt. Alltså inte krångla till det. IT är krångligt nog ändå. Så att säga. Men börja gärna på den här enkla nivån. För det är någonting som vi har lärt oss att det funkar. Men också tror jag att älska sina incidenter. Alltså det har varit i IT-världen har det varit liksom, det behöver inte att det ska vara någonting som går ner, utan vi har incidenter varje dag på Skandia. Och det tog ganska lång tid innan alla började förstå sig, men varför ska jag sitta och rapportera de här små skitsakerna till att faktiskt här, älska dina incidenter? Alltså när man börjar förstå hur det driver utvecklingen i vår affär och hur det kopplar till risker och allt annat som vi håller på med, så har det hjälpt oss otroligt mycket att få upp det här på agendan och faktiskt sätta action som gör att vi ganska snabbt, det här är bara ett exempel på förbättring i vår verksamhet, bara för att vi vågar ta upp incidenter, inte tycker att det är konstigt om någon har gjort fel och premierar de som rapporterar.
Jag får liksom på mig, om inte vi har till mycket incidenter som har hänt inom marknad, då är det någon som är på mig för att det är för lite, inte tvärtom. Det är faktiskt sant. Ja. Mm. Jag vet inte om ni har några frågor direkt så här. Ja. Hej, en fråga. Kommunikation har varit ganska essentiellt för er. Har ni, hur ser er kommunikationsinfrastruktur ut externt? Alltså vilka externa tjänster använder ni förutom Facebook för att kommunicera med kunder och hur väl medvetna är kunderna om det? Finns det externa hemsidor som står på andra servrar hos någon annan? Alltså, hur arbetar ni där? Ja, alltså vi jobbar ju... Facebook är den största, man säger, sociala medier. Hela bank- och försäkringsvärlden var ju ganska sent ute att veta vad vi skulle kommunicera. Och det var faktiskt väldigt mycket på grund av banksekretessen. Vi var rädda ganska länge för att om våra kunder var på våra Facebook-plattformar så var det mycket enklare att förstå vilka som var kunder och därför kunde i Skandiabanken och därför så sekretessen. Så det är en anledning till att många banker valde att vänta ganska länge. Så vi har inte några egentligen... Förutom då Facebook och Twitter och de har Instagram och det som vi sätter upp och LinkedIn och så har vi inga andra externa hemsidor om man säger så förutom våra egna plattformar. Vi tittar ju, du vet, vi lägger upp saker på YouTube och du vet i sådär. Men våran största kundgrupp som vi började med är ju 50 plus och sen jobbar vi jättemycket med yngre också. Men med tillväxttakten i 50 plus och de som var på hos våran kundservice så var Facebook har varit i alla fall den bästa satsningen vi har gjort so far. Men vi tittar jättemycket på nya alternativ också. Det är väl kanske Twitter och runt Almedalen och sånt har varit det som har varit blivit störst än så länge. Så har du några tips så får du gärna höra av dig. Mm. Flera frågor? Ingen. Jag tänkte höra, jag var lite förvånad över att ni mäter otillgänglighet. Alltså varför ett sånt negativt ord? Varför inte tillgänglighet? Ja, alltså nu, jag tror att vi kallar det faktiskt för kundupplevd tillgänglighet när vi pratar om normalt. Men nu var det faktiskt otillgänglighet som jag visade i timmar. Så att, så kan man då säga att den interna rapporteringen, det är tillgänglighet då, och då mäter vi liksom hur många procent vi är nere då. Men jag tror att det som är viktigt med just tillgänglighetsmätningar det är att prata om timmar istället, för att då blir det nära för mig. Jag menar, om vi är nere en timme efter aktuellt, en räkningshelg, då är det jättejobbigt när alla ska betala räkning. Men om du säger 0,01% eller något sånt där, då är inte det lika personligt. Så att, vi försöker prata inte bara procent utan även timmar också. För det blir ju... någon sa någon gång att vår vd, tror jag, att Öyvind sa att ett nytt internetår är 7 vanliga år. Så att, då blir varje timme 7 timmar. En annan sak tycker jag är intressant, att ni lyckades använda media som era vänner, sa ni här. Att, och det hade ni inte liksom... Var de med på båten eller var det så att ni ändå övervägde att oj, om tänk om media får veta det här, då blir det ett jäkla liv? Nej, faktiskt inte. Jag tror att det har skett, det var lite som jag visade Swedbank-exemplet. Jag tror att media med alla angrepp som faktiskt har varit på banker sista tiden, så tror jag att de tar ju ett samhällsansvar i att informera kunder kring den här typen av händelser. Även om det inte var ett övergrepp så är det ju faktiskt väldigt många människor som inte kommer åt sina pengar. Så det, just i det här fallet kändes det inte bra. Sen finns det ju andra kriser som vi har varit i där man inte alltid tycker att man är bästa kompis med media och hur de förmedlar de kriserna. Så vi har varit inne i ganska tuffa kriser också, som både hela branschen och vi, som vi får hantera på lite annat sätt. Men det är en bra utgångspunkt att säga att media ändå är, liksom, det är en relation som vi är väldigt beroende av, därför att våra kunder är väldigt beroende av den informationsvägen. Kan det ha varit så att eftersom ni var proaktiva själva, gick ut och inte väntade tills det blev avslöjade, så att man fick liksom att det tippade över till er fördel? Men jag tror det. Jag tror att det är, apropå det här med värdegrund i bolaget, det kan inte bara göras vid kris. Vi är ju väldigt snabba ut med våra pressreleaser. Ibland släpper vi information väldigt, väldigt tidigt. Ibland även internt så kan folk känna, men varför ska ni berätta att vi ska betala 500 miljoner tillbaka till våra försäkringssparare? Då kommer ju de tycka att inte ni har räknat rätt era risker.
Därför att det är det vi ska göra, då ska vi släppa informationen direkt. Är man transparent hela tiden i sina pressreleaser och mot media, då kan man vara vid incidenter också, men man kan inte bara vara vid incidenter, då får man inga kompisar. Så det, man måste vara det hela vägen. En annan sak som ni tog upp, det här med nya, alltså att marknadsavdelningen kanske trycker på mera, är mera snabbfotad, medan då IT-avdelningen kanske, ursäkta, men är lite mera sega och inte hänger med riktigt. Hur ser ni på, talar ni samma språk där? Ja, alltså framförallt så tycker jag då att Skandia har tagit ansvar för det som vi kallar för IT-skuld, det vill säga att företagsledningen har sagt att vi kommer att betala av vår IT-skuld. Alltså mycket av ITs utmaning idag är att vi sitter med gamla system. Vi sitter med saker och ting vi skulle vilja göra men som kanske inte går att mäta direkt i ett kundaffärsvärde. Och det kan man då kalla för slow IT eller den här långtradan som måste tuffa på. Medan ur ett marknadsperspektiv är man ut med nya klienter, man är ut med nya funktioner, man vill vara agil och komma ut med någonting gärna varje månad. Och det är mer en sportbil så att säga. ITs utmaning det är att man måste leverera på båda då egentligen. Och där tror jag att det viktiga Skandia har uttalat är att vi är beredda att betala av för den här IT-skulden för att göra långtradaren också mycket, mycket snabbare och smartare. För det är en förutsättning för att vi ska kunna ha den här sportbilen, att den ska kunna köra bra då, ha bra bromsar och allt det som behövs där. Så jag tror det är strategiskt det viktigaste Skandia har gjort att ta tag i då. Och det sliter ju alla med, alla banker, försäkringsbolag, stora företag med den så kallade IT-skulden. Den är viktig att hjälpa IT med från ledningens sida. Då så, sista fråga. Ingen? Alla nöjda? Hungriga? Då så, tack så mycket.